Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Melanchius. Så vad tycker ni om min nya vackra ljusuppsättning? Kommentera där nere, jag tycker det är fantastiskt vackert. Ett stort lyft helt enkelt. Hoppas allt är bra med er, med mig är det superbra. Och jag vet att det kommer bli så mycket värre. För nu ska vi återigen göra en video när vi reagerar på hemska svenska TikToks. Jag har alltid ångest inför de här, det vet ni. Men nu kör vi helt enkelt. Innan vi gör det ska jag dock säga att den här videon är i samarbete med Anyfin. Nu ska jag säga ett ord som ni förmodligen är skitless på att höra. Inflation. Allt har blivit dyrare och svenskarnas privatekonomi är tuffare än på länge. Nu är det ju januari och januari sägs vara den fattigaste månaden. Och nu med inflationen, räntehöjningar och annat skit så sägs det här vara den fattigaste januari på hela decenniet. Så det är inte kul med andra ord. Många har behövt ha avbetalningar, kreditkort, lån den senaste tiden. Kanske bara för att klara av vardagen. Det är nu ett nytt år och det är därför ett perfekt tillfälle att ta tag i sin privatekonomi. Och där finns Anyfin för att hjälpa dig. Anyfin och deras funktion Sänk din ränta som ger dig möjlighet att sänka dina räntekostnader på befintliga delbetalningar, kreditkortsfakturor eller privatlån. Och samtidigt samla alla dessa krediter till en och samma faktura. Detta är alltså helt kostnadsfritt och ansökan är heller inte bindande och Anyfin ger dig bara ett erbjudande om de faktiskt kan sänka din ränta. Du börjar alltså med, hör och häpna, att ladda ner appen. Sen när du har gjort det så klickar du där på ansök nu. Sen håller Anyfin dig i handen genom hela processen. Du fyller i lite uppgifter och vips, salabim, så säger man inte, men då är du klar i alla fall. Krångligare än sådär är det inte. Och sen tar Anyfin emot din ansökan, de jobbar med den där, de ser vad de kan göra och sen får du ett svar. Och det kan se ut så här. Du har ett nytt erbjudande. Och i det här demoexemplet så sänker Anyfin dina kostnader med 48%. Anyfin har även bra verktyg för att se över dina utgifter och dina fasta kostnader. När jag skaffade Anyfin så upptäckte jag att jag prenumererade på en streamingtjänst. Som jag inte hade någon aning om att jag gjorde. För Anyfin kan kolla upp sånt där. Vad har du för fasta kostnader? Vad har du för utgifter varje månad? Och då såg jag, har en streamingtjänst här som jag har prenumererat på i 2 år. Utan att veta om det. Jag glömde bort det för länge sedan. Man ville se någon serie och sen glömmer man bort att avprenumerera. Så i 2 års tid har det dragits ungefär 79 kronor från mitt konto. Och jag inte märkt det. Och jag är inte trög och det är ingen flex. 79 kronor kan man lätt råka tappa när det dras automatiskt. Så Anyfin håller koll på dina utgifter. Vilket gör att du såklart sparar pengar. Vilket är viktigare än någonsin under denna svåra tid. Värt att nämna kan vara att appen har över 800 000 nedladdningar. Och på Trustpilot så har de en kundnöjdhet på 4,7% av 5 då. Så det är sjukt bra. Om du vill få koll på din privatekonomi så rekommenderar jag starkt att du laddar ner Anyfin redan idag. Via länken under den här videon. Och om du har avbetalningar, kreditfakturor eller privatlån. Så tycker jag verkligen att du ska se om Anyfin kan hjälpa dig med att sänka räntan. Låt oss starta vårt 2023 med en bra översikt över vår ekonomi. Tack till Anyfin. Nu drar vi igång och kollar på hemska TikToks. Då ska inte jag säga annat än att luta tillbaka för tusan. Ta något trevligt att dricka. Jag dricker ur min gigantiska jåstövel. Ge videon en like om ni vill att jag gör fler såna här TikTok-videos. Så kör vi för tusan. Där bak har ni min fantastiska röda tunna Sverker. Om det är så att jag hittar en TikTok som är så otroligt jäkla dålig. Så det finns inget annat logiskt att göra än att slänga TikToken i Sverker. Då kommer jag göra det. Låt mig ge ett exempel. Min morgonrutin har rubbats fullständigt. Jag börjar ju morgonen med en energidryck. Det är det första jag gör. Jag går upp och hämtar en energidryck i kylskåpet. Jag behöver ju den till att ta mina mediciner. Hur som helst så har de inte haft min favorit start energidryck. På affären på typ över en vecka. Så att jag har fått byta ut den. Jag har inget emot det eftersom jag tycker om den här. Men alltså gud vad konstigt det känns när rutinerna förändras på det sättet. Stackars. Dina rutiner har ändrats för du måste dricka en annan energidryck. Låt mig berätta för dig om rutiner som har förändrats. Jag vet inte ens vad rutiner är längre. Jag vet inte vad som är dag eller natt. Jag vet inte ens vad klockan är nu. Det är fantastiskt att ha barn. Men ens rutiner blir helt omvänt. Vet du vad? Jag kan inte göra annat. Jag ska inte säga för mycket. Jag ska bara ta dig här. Och när jag inte lyfter upp locket. Så där går det. Kom hit till mig och prata om ändrande rutiner. Så där funkar i alla fall min soptunna Sverker. Vi fortsätter se. Jag hör det inte. Hej, du var nya toppsäljare här i Spanien som tjänar mellan 30 000 och 50 000 varje månad. Glöm inte att få in ditt CV och bli vår nya toppsäljare. Njut av det fina vädret och de stora stålen.
Vilken idyllisk bild från den spanska fina kusten här. Njut av det fina vädret. Det ser för fan ut som Stockholm i januari. Vad håller han på med? Det där är typ det sämsta. Det där kan vara den... Han försöker alltså rekrytera nya säljare. Det där kan vara den sämsta rekryteringsfilmen jag sett. Hej, är du bara nya toppsäljare som kan tjäna 4 miljoner per dag? Skicka in ditt CV så kan även du få spendera dina dagar här i varma, sköna Grekland. Vi hörs. Ut med dig. Nej. Jo, vi ska ut. Jädrar, vilken bjässe som kommer släppt bort han. Bjässe? Vad är det här då? Kolla, det laddar nu. Det är tecken att se inte på det här. Bjässe? Det är tecken. Jag ska inte se på det här. Okej, hon blir glad över att en pojke sitter ner och kissar. Och låt mig säga någonting. Jag är en sitta ner kissare. Men det är så dumt det jag sa. Varför känner jag att jag behövde berätta det? Jag flexar om att jag sitter... Jag har alltid varit en sitta ner kissare. Nej, men allvarligt talat. Så här, om jag upplever att det är fräsch någonstans, då sitter jag ner och kissar. Om jag upplever att det är ofräsch någonstans, då står jag upp och kissar. Det finns inget mer jag älskar än när man är på en bar eller en restaurang eller någonting och man går in på toan och de har en pissoar. Älskar pissoarer. Det går fort, det är smidigt och det är inte så äckligt som man kan tro. Där står jag ju upp. Men är jag hemma? Jag tror aldrig ens jag har stått upp och pinkat här hemma. Är jag hos en kompis där jag upplever att det är fräscht? Sitter ner? Absolut. Jag tycker det är vidrigt när man står upp. Jag hatar när jag har städat toan. Det är alltid jag som städar toan hemma. Jag vet inte hur jag fick det uppdraget. Men det är det jag gör. Och sen om jag har vissa kompisar som står upp. Och jag tycker så mycket om dem lika mycket som de som sitter ner. Jag vet till exempel Rasmus. Han är en sitta ner kissare. Jag vet att han sitter ner på min toa och behandlar den med respekt. Man ska behandla andras toor med respekt. Om man sitter ner, man står inte upp. Min gamla lärare Kristian sa, man får inte allt ut ur kissblåsan om man står upp. Det finns ingen fördel med att stå upp. Sitt ner för fasen när ni är hemma hos mig. Vet du varför citroner är gula? Nej. Nej, det vet inte de heller. Det är därför de är så sura. Jag var tillsammans med Joel i 7 månader. Han tog mig från Joel på en vecka. Får man lägga upp sånt där? Det här känns väldigt privat. Stackars Joel. Jag vet ingenting om Joel, men det där var lite sorgligt. Varför skulle man lägga upp en sån där video? Det är det här som är lite skrämmande med den nya generationen. När jag var i den där åldern så... Vad det där då är för ålder. Men det är väldigt ungt i alla fall. Det fanns ju något TikTok och Snapchat och YouTube. Det fanns, men man har lagt upp hela sitt liv där. Man behöver inte lägga upp allting. Vissa saker kan få förbli privata. Och jag vet att jag delar med mig mycket av mitt liv. Men det är saker som jag väljer själv. Och det finns gränser även där. Jag kommer vara väldigt orolig för mina barn sen när de blir i sociala medieråldern. Vad de lägger upp och sånt där. Lägger upp en video när jag sitter nere på toan och kissar. Det får de ju inte göra naturligtvis. Du kan inte förändras så mycket på ett år. Hon har bytt hårfärg. Det tar typ en halvtimme att göra. Nej, men allvarligt. Hon kanske har gjort något jättebra. Bara för att ha ryggen fri naturligtvis så är hon ju jättefin på båda. Det var ju kanske inte den största förändringen jag sett. Men coolt med rött hår måste jag säga. Det hade jag gärna haft. Jag behöver bara snäppet med självförtroende. Tänk om jag hade haft den där hårfärgen. Det hade varit coolt. Dagens tips. Om du är trög startad på morgonen, använd startgas. Det var inte så himla bra skämt. Men det är så det här på TikTok. Ribban är låg. Jag vill ha en galen YouTuber som pojkvän. Får ni jättegärna DM mig. Men skriv gärna var ni bor också så ni inte bor i typ Lappland. Alltså inga problem med de som bor i Lappland. Men det bör ändå vara så man kan träffa varandra. Ni fattar. Ha det gött. Nu kan man väl träffa någon. Nu vill jag kanske hjälpa till här. Men nu kan man ju träffa någon trots att de bor i Lappland. Även om man själv bor i södra Sverige. Det finns ju
flyg, törs jag säga det. Det finns tåg, det finns bil. Jag och Jossan, södra Sverige, norra Sverige. Kärlek. Det går att lösa. Vadå? Men vadå? Vad är det jag missat? Han gör alltså en typ en kontaktannons, dejtingannons typ, eller vad? Om du vill ha en galen youtuber som pojkvän alltså. Josefin har ju en galen youtuber som pojkvän. Låt mig se vad hon tycker. Om du söker kan inte nås för tillfället. Men du kan skicka ett sms till den du söker med information. Jag tror det där får tala för sig själv. Tjejer, om din grabb inte är besatt av ditt ass, skaffa ny TBH, to be honest. Vad är det här för pojk? Och varför säger han så här? Varför fick han för sig att skriva det här? Om din grabb inte är besatt av din stjärt, så skaffa en ny. Besatt, vet ni vad besatt är? Om ni är besatt av någonting så förstör det ert liv. Besatt av knark. Jag var besatt av gräsmattor en sommar. Det förstörde nästan mitt liv. Det är inget bra att vara besatt av någonting. Och jag tror, kan ni tänka mig att det kan vara bra att vara besatt av någons stjärt? Jag skulle välja att flytta till USA, helt klart. För att jag känner mig typ mer amerikansk än svensk, helt ärligt. Jag känner mig inte svensk överhuvudtaget, vilket är jättekonstigt. För jag är ju inte bara svensk. Eller jag är lite norsk också. Men jag är ju inte amerikansk. Men jag känner mig inte svensk och det känns som att... Jag hade trivts mycket mer där än vad jag gör här i Sverige. Och alltså hade... crunch! Åh, hon känner sig amerikansk. Jag vet inte, jag kan inte historien här, men jag antar att hon har varit på en solsemester i Miami och hon känner sig som en amerikan. Det är som att jag skulle säga så här. Ja, jag känner mig faktiskt lite som en östgöte när jag bodde i Länköping. Så jag känner mig lite mer som en Länköpingsbo. Gåta upp och gåta ner, du vet. Fantastisk dialekt för övrigt. Ni som pratar östgötska. Det är en otroligt spännande dialekt. Håll kvar i den. Pappa, pappa, vad heter den där svenska tiktokaren som säger jo? Käft på dig, min son. Den enda som skriker jo. Vad är det? Skulle lätt kunna åka upp till Peter för att träffa Emil Hansjöns. Följt han sedan 2019. Vad är det här för king? Såg ni att hon hade jo-tröja på sig? Fantastiskt, hon har följt mig sedan 2019. Det värmer att höra. Skulle ta 14 timmar med bil. Det är inte värt att köra 14 timmar för att träffa mig, det kan jag lova det. Oh my god. Vadå? Oprah Winfrey död. 68 år. Nej, jag klarar inte det. Nej, det kommer inte vara sant. Nej, varför säger du så? Varför skrattar du? Alltså den här trenden tycker jag är så dålig. De filmar sina nära och kära och sen så låtsas de att någon de tycker om har dött. Emil Hansjöns död, 27 år gammal. Och vem... Fan, Emil Hanius. Generellt så jobbade man 6 dagar i veckan. Man drog igång 6 på morgnarna och så var man klar runt 01.30, 01.45. Och vid den tiden tunnelbanan har slutat gå så det var ju nattbuss hem. Och började 6 så måste du upp och hoppa då strax efter 5. Okej, vi behöver inte höra hela hans livshistoria. Men det här är en stjärnkock då, alltså, som berättar om sitt liv som kock. Och låt mig berätta någonting. Jag har aldrig varit kock, men jag har varit diskare. Och jag har varit servitör på ett restaurang som vi kanske inte behöver nämna vilken. Men jag kan säga er en grej. Kockar är, de jag har träffat i alla fall av min erfarenhet, väldigt speciella. På gott och på ont. Jag hade en kock när jag jobbade på det där stället. Då var jag 15 år och jobbade i disken. Han sa massa konstiga grejer till mig. Många roliga, många ganska taskiga. Jag vet att vi var kanske 15 stycken och så var det paus. Det var typ... mellan lunch och middag. Så det var inte någon folk där. Då stod vi alla åt glass. Och jag var 15 år då. Och det var massa unga tjejer i så här 20-årsåldern som jag tyckte var lite... Tjena baby, how you doing liksom. Jag tyckte de var snygga. Då vet jag att han gjorde bort mig totalt där då, den där kocken. Då frågar han mig så här. Han säger... Emil! Så är helt tyst. Och så säger han så här, har du fått knappen i helgen? Och jag svarar... nej. Och så säger han... Har du fått finger på... Och jag säger, nej, det har jag inte gjort heller. Och sen, har du kört moped då? Och då tror jag att han menar något sexuellt med det. Något som inte jag hängde med på i svängarna. Så jag frågar, vad betyder det? Och så han, vet inte vad köra moped är, din dumma jävel. Aj. Han roastar skiten ur mig. Det är min erfarenhet med den kocken i alla fall. Sen var det många trevliga också. Jag kommer aldrig glömma hur sönderrosad jag blev där. Det var lite kul. Alltså lyssna. Titta nu. Titta noga. Förstår du? Så kanske du förstår att man bråkat med mig.
Man bråkar inte med mig, jag tog min tatuering, jag har gjort dem själv, förstår du? Jag är gaddad! Så här vet du om någon har häxat dig. Hon är reagerat på förut. Hon pratar om massa spöken och sånt där. Mycket skit, tror jag. Men så här vet du om någon har förhäxat dig. Håll i nu för tusan. Den första indikationen är att du börjar känna dig trött. Du känner dig trött och hängig och du sover dåligt. Du känner dig otroligt låg och du vibrerar väldigt lågt. Vilket gör att du har väldigt... Du börjar se sämre och sämre på dig själv och du börjar må sämre med dig själv. Ursäkta, stopp! Det är någon som vill bryta dig. Nej, stopp! Det går inte att stoppa, den är för häxan! Ha! Jag kan inte klicka någonstans! Du älskar är inte den längre. Okej, det där var ju en lite läskig slump. Men hon beskriver ganska vanliga grejer. Att man kan känna sig trött, att man kan känna sig nere och negativ och sånt. Sånt händer ju, men ja. Jag kan ingenting om det där. Jag ska bara säga, jag tycker inte att man ska skaffa barn. Är det folk som har druckit eller tagit droger, knarkat, då ska man inte skaffa barn. För barnen blir handikappade för resten av livet. De kan inte tänka. De barnen blir farliga i samhället. Man borde göra, ja det är min åsikt, många kommer hata mig nu, men jag säger, jag tycker man borde göra abort om barnet blir sjukt, om det blir handikappat, CP-skadat eller om det blir utvecklingsstört. Då ska man inte föda barnet, för fler sådana barn, det är inte bra i samhället. Jag tycker bara att det är hemskt, alltså att barn blir, mår inte bra, barn mår dåligt, barn får ett hemskt liv, barn förtjänar må bra. Så är ett barn som blir sjukt, jag tycker inte man ska föda ett sjukt barn, det är inte rätt mot barnet. Då tycker jag att man ska... Jävla shit. Alltså, är det sant? Hur fan kan man säga något sånt där? Så hon menar att folk med funktionsnedsättning... gud, vilken idiot. Vad ska man säga? Det känns som att jag måste säga någonting nu, såklart. Det är ju garanterat massor som tittar på den här videon som har en funktionsnedsättning av något slag. Och ni är bra precis som ni är och lyssna inte på sån här... hemska, hemska, hemska människor som säger något sånt här. Sättet man är som person, det berikar världen. Inte vad man har för förutsättningar. Sverker finns av såna här anledningar. Vi tar den här hemskingen och slänger i soptunnan för alla de som har funktionsnedsättningar. Lyssna aldrig på någon som säger något så här. Var snäll mot alla. Alla människor är fina och bra precis som de är. Fuck off. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Glöm för tusen inte att klicka på länken här nere i beskrivningen. Och ladda ner Anyfins app. Det hjälper mig och det hjälper er. Vill ni ha fler videor när jag reagerar på hemska svenska TikTok, så glöm för tusen inte att lämna en liten like och en kommentar innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så himla bra. Ta hand om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!